så mycket energi och musik så ni kommer dansa jättefort hela natten. Och allt kommer känna, ni kommer känna er helt oövervinnliga. Och ni kommer känna som en tomman 2014 på slut. Och det bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Det blir 2015 eller 2016, det blir 2017 eller 2018. Bara sommaren 2014, bara fortsätter, fortsätter, fortsätter. Så kommer ni känna att ni spelar låten. Är ni beredda på det? Då tycker jag att både ni och vi tar ett djupt andetag när efter jag presenterar en låt, eller under tiden jag presenterar. Ta ett djupt andetag allihop! These spectacles reveal the nostalgics.